Hej och välkomna till min skrivarlya och kontor i Stockholm. Det är omöjligt en dag som denna att inte säga några ord om P.O. Enqvist som lämnade jordelivet bara för någon dag sedan. P.O. Enqvist har skrivit väldigt många bra böcker. Den boken som har berört mig mest är Legionärerna om den så kallade baltutlämningen i slutet av andra världskriget 1945. Sovjetunionen, med stöd av västallierade, krävde att Sverige skulle utelämna 167 baltiska soldater som stridit på axelmakternas sida mot Sovjetunionen. Den här händelsen blev väldigt omskriven när det skedde och har diskuterats i årtionden efteråt. Jag tycker att detta är P.O. kanske starkaste bok. En annan sak med P.O. Enquist som var Fantastiskt var att han skrev filmmanus, bland annat till filmen Il Capitano som skildrar Åmselemorden 1988. Men den som har växt starkast känsla hos mig är manuset till filmen Hamsun, som handlar om den norska nobelpristagaren, författaren Knut Hamsun. Hamsun tog ställning för Hitler och Nazityskland under den tyska ockupationen av Norge under andra världskriget. Har du chans att se filmen Hamson, så ska du absolut göra det. Jag tänkte avsluta denna korta boktips med eh, en bok som berörde mig väldigt starkt när jag var ung och hade författardrömmar. Det är den här boken. Albert Camus Främlingen. En av världens mest kända romaner skulle jag vilja säga. Här ser vi den i en utgåva från 1970. Främlingen handlar om en vanlig man som heter Mercaux i det koloniala Algeriet. Och eh, Merceau, han är fattig, han, han är fattig och han är väldigt vilsen, han är väldigt ensam och han har inte tid att besöka sin mamma på det sjukhus hon bor. Eh, det, detta förebrår alla människor i Mercaux omgivning honom för. Anslaget i den här boken tillhör ett av världens mest kända anslag i en roman. Så jag ska läsa det nu i i Sven Stolpes nyöversättning från 2009 Mamma dog idag Eller igår kanske? Vet inte Jag fick telegram från hemmet Mor avliden Begravning imorgon Högaktningsfullt Det betyder inget Kanske var det igår Tack ska ni ha Vi ses igen nästa vecka